välkomna till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Innan den här videon börjar så måste jag fan tacka så jävla mycket för 540 visningar på våran sketch. Ja, det är helt jävla sjukt. När vi la upp den typ, så dröjde det kanske, vi la upp den på kvällen. Sen dagen efter så hade den redan då så hade den 50 visningar på bara 10 timmar. Det är helt sjukt, alltså. Ja, det har gått riktigt bra. Och nu har vi fått alltså jävligt mycket mer. Så bara, om ni inte har sett det så bara fortsätt. Eller om ni har sett det, bara fortsätt titta. Det gills inte bara mer som visningar, men ändå, bara fortsätt kolla den. För då blir vi ändå glada. Så, ja. Men... så vi kör igång. Vi gör ett knockotest helt enkelt. Vi tänkte liksom testa vad som är skillnaden på om vi ens får köpa. Vi kommer prova skillnaden på typ en Nocco päron och typ antingen typ en Luca Crush päron eller någonting sånt. I alla fall nu har vi fan ingen jävla aning, men vi drar i alla fall till affären. Ja, så vi ses på affären. Där står vi här. Vi har Nocco päron, den är åt fel håll, men där också här har vi en Luca Crush. Inte sponsrade. Nej. Men Nocco, det kan gärna sponsra oss om ni vill. Det vore kul. Ja. Men vi ses hemma. Montage! Med en Luca Crush päron versus en Nocco päron. Alltså och, det här är en Hammarby helt stup som blindfold. Yes, men sluta. det känns så här, för den här är den har koffein i, men det har inte den. Så det här är inte energidryck, men det är det här. Men och det känns som att den här är sockerfri. Men det borde inte kännas, för det här är typ fruktsocker. Men både kolsyra det, så jag... Alltså det är ju inte jätteenkelt, tror jag. Nej, det tror jag verkligen inte. Ja. Men vi kör igång, så vi öppnar. Wow! Då får jag öppna den här då. Det luktar. Alltså det här luktar gott. Vi har ju inte druckit det här förut. Så vi... Det här luktar gott. Varsågod. Du får lukta. Du får inte smaka heller. Det luktar choklad. Vänta, gör det? Det luktar choklad. Det luktar... Oj, jag fick upp i näsan. Det luktar fan choklad. Vänta, jag vill lukta skillnad. Det luktar päron. Det luktar också päron. Egentligen, fast päron choklad. Päron. Choklad. Så är Marabou choklad. Okej, men... Marabou päron. Nu ska vi hälla upp den här då. Så jag häller upp den här lika mycket. Interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, la cire. Det är så jävla bränder. Vi kör på det där. Så det här är... Det är lite svårt att se skillnaden nu då. Eftersom att det här alltså, är... Ja, men vi tänkte att vi tog olika. Men det här är lite mer skummigt i alla fall. Det kan man i alla fall säga. Så där då, vi börjar smaka. Yes, så jag ska bara sätta på mig den här lilla finingen. Och du får blanda runt den. Men, ja. Men han vet att den gröna, det är Nocco, den här... Alltså de ser ju likadant. Man kanske inte ser det i er vinkel. Men de ser likadant, alltså om man kollar uppifrån. Men du får blanda runt dem. Så att jag inte vet vilken you give me. Men får jag dricka själv? Och vi har fan tror du? Ja, men alltså så att du dricker upp den i mitt ansikte. Mm. Okej, jag lovar, jag ser ingenting. Alltså jag måste typ dö upp här för att jag behöver näsan till att känna smak. Okej. Jag får den första. Kommer första. Där, okej. Okay. Det här är alltså Luca Crush eller Nocco päron. Mm. Luktar päron? Nej. Det var ganska mycket kolsyra. Jag vet inte, för båda vi har inte smakat Nocco päron eller den här. Så här då. Men den som jag gav honom nu var ju då den här då. Ja, men jag har ett svar, men jag berättar efter jag har druckit den andra. Eller jag vet inte om jag har ett svar. Jag vill dricka den och jämföra. Då kommer den andra då. Okej, det här är alltså antingen Nocco päron eller Luca Crush.
doftar choklad. Alltså, åh! Det smakar likadant. Det här kommer bli svårt. Du ser inte, va? Nej, bra. Okej, okay. Jag har ett svar. Okej. Okay. Jag säger så här, för att det smakar så jävla... Jag tror att du trixar mig. Jag tror att det är samma. Och jag tror att båda är Loka Crush. Det är rätt! Ja! Men då antar jag att du vill smaka på den här då, eftersom att du har smakat den. Jag har aldrig smakat den, men jag tror att den är... Protest! Det var fan god alltså. Men nu får du smaka. Just det, jag får inte smaka. Det där var nära. Okej. Okay. Mm. Det smakar sockerfri, men den är jävligt god alltså. Men då rekommenderar den här Nocco Päron. Då är det min tur. Som sagt, inte sponsrad. Sponsrar gärna. Mm. För då kommer vi få massa, eller ja, vi två. Okej, nu är det Loves tur. Och jag glömde säga där. Kommentera. För när jag säger att ni ska kommentera, då brukar faktiskt inte kommentera. Eller kommer lite kommentarer. Men ni brukar faktiskt, så säg nu, kommentera. För det här kan vara en rolig kommentar. Jag gör väldigt många videos med Love. Så om ni vill så får ni gärna kommentera. Tycker ni att vi ska slå ihop den här kanalen? För alltså, vi har tid tillsammans. Vi träffar. För så fort vi är upptagna så brukar vi vara på samma ställe. Så... kommentera om ni vill se. För det kommer levereras videos då. Och det kan ju hända att vi har lite gäster. Men då är det vi två och en till i så fall. Skulle jag tro. Men så nu ska Love testa. Och det här är alltså och, du måste blanda dem först. Ja, jag vet. Och den där är alltså den. Så. Jag tror den visade glaset var där förut, va? Ja, men jag blandar nu. Okej, nu kör vi. Du får första här. Mm. Får inte säga vad du tycker. Mm. Nu var första. Ja. Nu tar vi... Och det här var svårt. Jag vill bara säga Nocco, sponsra oss. Då blir vi glada. För då kommer vi få jävligt mycket 24-pack med Caribbean. Får du smaka på den första igen? Ja, egentligen inte, men visst. Så det fick inte jag göra. Fast jag hade det ganska klart svårt för att det smakar så jävla lika. Jag tror att, vänta, den du håller i, vilken var den första du drack? Den första. Du får inte smaka mer nu. Jag vill ha rätt, fan. Jag hade rätt. Jag fick inte smaka på den. Jag tror den första var Loka Crush Päron. Ja, det var första. Och den andra var Nocco då. Jag tror inte att okay. De har mindfuckat mig. Och jag måste, och jag håller upp den som var först. Så du får ta den. Nej! Det finns på film, det var Nocco som var först. Åh, fan också. Jag visade så här för att det inte skulle låta så att det inte var. Då hade du fattat att det var. Men det här var. Det där är Nocco. Och det där trodde du var Loka. Men jag dricker ju för fan aldrig Loka. Nej, inte jag heller. Men de smakar så lika, det var ju därför. Du har inte fuckat mig, men det är klart jag tror det då. Mm. Då hade jag fel då. Okay. Oh. Då kan jag säga att du vann. Mm. Grattis Viggo. Och som jag sa förut, kommentera om ni vill att vi ska slå ihop kanalen, för det kan ju bli roligt. Ja, det kan bli riktigt roligt. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte kommentera om vi ska slå upp kanalen, om ni vill se sketcher, för det har jag fått kommentarer om att ni vill. Och så har jag lagt ut en bild på Instagram om en Q&A vi kanske ska göra någon gång. Mm. Så det kan ni också kommentera frågor i här nere. Och gilla klippet, dela på Snapchat och meddelanden och allt ni kan dela på. Så måste jag säga att Love här har skaffat en egen YouTube-kanal. Ja. Alltså om i så fall, annars kanske vi slår ihop. Fast ja, ja. Skitigt. Så tänkte vi köra på det. Så prenumerera på Loves kanal, Love Malmborg med stort L och M. Och det är samma sak. Litet M tror jag.
Nej, det vet jag fan inte. Det skiter det. Sök på Love Malmborg. Ja. Så, och prenumerera på honom. Han, det kommer bli bra. Och prenumerera här också. Så får ni ha det så jävla bra så länge då. Prank! Fake.